Alltså Emma, hon säger så här, du är inte riktigt klok som har shetlandsterriers, va? Så, för det är inga riktiga hästar så, va? Och då tänkte jag skulle visa fördelen, va? Och nackdelen med att inte ha shetlandsterrier och fördelen med att ha shetlandsterrier, va? Om vi tittar här på Nicky då, va? Så, han är ungefär 1,40, va? Och jag är 1,60, va? Och nu ska jag titta här, va? Ja, men jag tittar rakt in i en häst, va? Och ska jag liksom titta på baksidan, jag ser ingenting. Och sen har vi Alimone, hon är en mini-shetlandsterrier. Kolla, jag liksom, va? Jag bara böjer med, och här har vi en stor shetlandsterrier. Ja, man slipper gå runt, man kan liksom, ja. Man slipper gå runt, det är själva grejen. Och när man ska sadla och sätta på sel och grejer, då kan man ju liksom, behöver man bara böja sig så här. Det kan man ju inte göra med ett kallblod, kan man inte göra. Då går man ju bara rakt in där, boom, liksom. Det går ju inte. Men en shetlandsterrier liksom så, man bara, ja. Ja, det är klart man har shetlandsterrier då. Konstig, Emma är konstig ibland.